Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Kodsnack. Idag är det jag och jag är Tobias då, och sen har vi med oss Fredrik. Det har jag. Hej. Ja, hur är läget? Det är bra, tycker jag. Mm. Vi har ju inte någon Kristoffer här som sagt, men det ska väl funka. Nej, Kristoffer är upptagen i IRL, som man säger. Ja. Hur konstigt den kan verka. Så. Ja, vi försöker undvika det där IRL i vanliga fall. Men ibland så kryper det in i resten av verkligheten. Det kan hända den bästa. Det är ingenting att skämmas för. Nej, det är bara att erkänna sitt problem. Det är första steget till att bli bättre. Ja. Du hade något du tänkte vi kunde prata om idag. Ja, jag har någon slags liten grej och jag vet inte var den tar vägen. Så vi får se vad som händer. Ja, jag läste en artikel som heter Types as Units som pratar om typsystem och sådär. Och lösare typning och mer statisk typning. Det första jag började fundera på, jag tänker inte hålla på och rabbla igenom artiklar och så, vi länkar dem. Men det första jag började fundera på är det så att statisk typning är på väg tillbaka? Att det är mer poppis. Det känns som att det var lite halv ute ett par år. Jo, men det stämmer väl. Det var ju inte så populärt med statisk typning i till exempel Python och Ruby och alla de där skriptspråken när de kom. Och det hänger väl också ihop med JavaScript på ett sätt. För att allting där var ju populärt mer eller mindre under samma årtionde. Ja. Och sen nu så känns det som att det finns en liten önskan att komma tillbaka till ett ställe där kompilatorn hjälper en mer än vad den har gjort innan. Ja. Och att man inte får felen i runtime utan man får det under tiden man håller på att kompilera. Och det märker vi ju i många av de här nya språken som har kommit i både Go, i Rust och även de dynamiska typade språken lägger ju till olika typer av hintning. Det var ju en stor grej nu att Python kommer lägga till typhintning så att kompilatorn kan varna dig om du använder fel typer. Så att Ja, det är spännande. För jag hade också den känslan tydligt att statisk typning, det var något som folk pratade lite illa om. Eller det så här, ska den komma och bestämma, ska det verkligen behövas? Är det inte lösare och ledigare och mer fritt och ha mer dynamiska lösningar? Men den här artikeln Types as Units kom ju fram till en intressant liknelse mellan typer och alltså enheter som är måttenheter. Mm. Att om man har en siffra rätt upp och ner bara, 10, och så multiplicerar man den med 5. Och då man har enheter när man beräknar saker så vet man ju att 5 meter och 7 päron, det är inte riktigt rimligt att multiplicera. Nej. Och i ett vettigare typsystem så är det typerna som fyller den funktionen på någon nivå. De kan ge den informationen och har man då ett mer statiskt typsystem så är det kompilatorn som fångar upp det och säger att du kan inte multiplicera äpplen och päron eller meter och päron eller päron meter sekunder, inte en rimlig enhet här. Och det ligger ju någonting i. Absolut. Frågan är vad praktiskt man skulle kunna, hur man praktiskt skulle kunna använda det, ett typsystem som är baserat på enheter, och vart slår man i begränsningarna av det? Ja, jag antar att det kommer att komma någon motreaktion nu eller om ett tag där folk återigen börjar känna att typningen blir för besvärlig att ha att göra med. Jag tror faktiskt att alltså jag är ju en kille som kommer från C-världen. Så för mig så har ju typning alltid varit naturligt. Och jag måste ju säga att jag ibland blev väldigt frustrerad av skriptspråken över att ingen kan hjälpa mig med just
tidning. Det känns som att det är onödigt mycket information som man själv måste hålla i huvudet. Och det beror väl också på hur man skriver koden. Jag menar, jag är inte... Jag har aldrig, även när jag har kodat i typlösa språk, så har jag alltid betett mig som att jag har kodat i ett typat språk och inte hållit på och ändrat runt på variablerna hur som helst och typerna i dem. Ja, alltså det ligger ju mycket i det. Jag har aldrig tänkt på det så som du säger nu, men det är ju verkligen så. Man på någon nivå så funderar man ju alltid över någonting som varande av en typ, om man nu vill prata typer. Det, så är det ju. Och det kanske är lika bra att språket hjälper en med det lite grann. Men jag kan ju känna, jag har ju känt lite åt andra hållet också, eftersom jag har jobbat så mycket. Ja, speciellt när jag började jobba, så jobbade jag ju väldigt jämnt fördelat mellan Java och JavaScript. Och det är ju lite två rätt olika spår. Men där kände jag ju varje gång jag hoppade tillbaka till Java att det tog stopp lite grann. För det var så mycket sådana grejer som man var tvungen att lägga till hela tiden för att komma framåt. Allting kändes lite större och mer komplicerat. Fast hur mycket har det med typningen att göra och att Java är ett väldigt... Ja, nej, det är väl sant. Det är väl mycket av båda delarna. Det är någonting som vi har varit inne och rört på innan också. Just det här där att Java... Det är en sak vad språket är. Och jag menar, det är ett språk som kräver ganska mycket metadata runt allt du gör. Ja. Men sen är det också... Konventionen i Java har ju blivit att du ska ha en factory för din bla bla bla, och sen ska du helst ha en meta factory för den factoryn. Ja, och en provider. Ja, precis. Och det blir ju ganska många lager och ganska mycket kod som man, om man sitter och jobbar i något mindre som JavaScript, tycker är ganska frustrerande. Men sen går det ju att skriva frustrerande kod i JavaScript. Ja, som har... det går att lösa det även utan typinformation. Och det är ju skönt. Nej, men ja, det... Men jag tror faktiskt att framtiden, om man ska titta framåt lite grann, så tror jag att statisk typning har definitivt en plats. Och jag tror att den har en större plats än vad vi kanske trodde under några år. Mm. Att, och särskilt ju större och mer komplicerade projekten blir, så tror jag verkligen att statisk typning faktiskt kan hjälpa en på ett sätt. Ja. Men samtidigt så är det ju precis som du säger, frustrationen när man bara ska sätta ihop ett litet skript som itererar över några filer och döper om dem eller ändrar innehållet i dem, så är det ju ganska frustrerande att sitta med extremt mycket overhead. Ja, absolut. Men det är klart, det kanske det finns en nisch då för till exempel JavaScript eller något helt annat, mer typlöst språk. Eller ett språk som på något sätt som har någon balans av den här typhintningsvarianten. Att man kan vara så hård man behöver med typerna när man skriver de stora komplexa programmen. Och kanske kan slippa dem mer eller mindre när man bara behöver göra något quick and dirty. Ja, och där är ju faktiskt Pythons implementation ganska intressant. För att den är ju totalt... alltså själva kompilatorn eller interpretatorn, Python, bryr sig inte om typinformationen. Den exekverar programmet precis som vanligt. Men sen kan du köra interpretatorn i ett strict mode typ. Och då får du information om typning. Och då kan du ge då hintinformation om huruvida typningen är på riktigt eller inte. Mm. Så det kanske är en bra mellansteg där. Ja, det kan säkert vara så. Man kan ju tänka sig att det känns åtminstone mentalt bra för utvecklingstakten också. Att man kan börja så att säga slänga ihop någonting och inte behöva tänka på all sin typinformation eller annan hint eller metadata överhuvudtaget. Och sen kanske man kan låsa ner det med tiden. Det kanske ger ett trevligt flöde på det sättet. Mm. Det kan vara lättare att experimentera när man inte behöver lägga på och definiera allting först. Å andra sidan ser man ju fantastiska möjligheter till att det aldrig blir fixat.
Jo, alltså det finns ju en risk om också av att man tänker, man har de intentionerna att man ska lägga till typ information men det aldrig händer. Nej. Det vet vi ju alla, att man har intentioner av att gå tillbaka och rensa upp saker och ting som man inte vill och sen oj, händer det aldrig. Ja, oj då, den här har varit skeppad i 4 år nu. Det kanske är sent. Nej, den här koden ser inte fin ut ändå. Det är ingen idé att jag börjar riva i. Nej, exakt. Sen länkade den här Types as Units-artikeln, den länkade ju vidare mig långt bak i tiden helt plötsligt. Jag vet inte om någon känner till dem längre, men det finns en utvecklare som heter Steve Yege, hur man uttalar hans efternamn. Yege? Vem vet? Ja, jag vet inte. Gissar att du kanske har läst hans grejer? Ja. Ja, han är eller var känd för att han skrev väldigt, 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 väldigt långa böcker, snedstreck artiklar, snedstreck blogginlägg på olika ämnen. Och den här Types as Units började med att länka till en av hans texter. Och varpå jag föll ner i någon slags avgrund. Jag började läsa, men jag har inte hunnit igenom hela. Nej, han skriver ju, precis som du säger, nästan en liten novell varje gång. Ja, nästan en liten roman till. Det är svårt att... han skriver väldigt långt och han hävdar att det finns en poäng i att skriva långt. Och det kan jag kan köpa det lite grann, men det tar ett tag att komma igenom hans texter. Och jag är rätt säker på att jag läste det mesta han skrev för några år sedan. Den här artikeln är från 2012 och det var väl inte så mycket senare så som han slutade skriva saker. Nej. Så att jag är ganska säker på att jag läste den här förut, men jag kom inte ihåg den. Och jag har inte läst hela nu, men det är intressant... tankegång i den, att man kan, precis som man i politik kan göra en grov uppdelning mellan liberala och konservativa, så kan man göra samma sak när det gäller programmering och utveckling. Just det. Och att man kan ja, få en givande insikt av det. Och det tycker jag känns väldigt, väldigt rimligt också. Att det är nog mycket man kan se i det ljuset, som till exempel det här med statisk kontra mer dynamisk typning, att man kan se det som en skillnad mellan konservativt, som i grund och botten, åtminstone i den här diskussionen, kan man tänka på som riskbegränsning, om jag kortat ner det på rätt sätt. Jo, men det låter rimligt. Att man har den riskbegränsande ändan av spektrat och sen har man den friare, mer förändrande eller förändringsbenägna sidan av spektrat, där ja, förändring är mer av konstant än så. Och då till exempel typsystem och så, det drar ju kanske åt det konservativa hållet mer, att man vill ha mer kontroll på vad saker är, definiera saker tydligare. Och det blir ju en sorts ett sätt att kontrollera miljön. Och ja, då kan man ju se att om det ligger på en kontrollsidan, så har väl de dynamiska språken, framförallt JavaScript, varit väldigt stora ett tag, och det är något mer liberalt, något mer förändrande, något mer löst. Då är det väl naturligt att det kommer en tillbakagång där till något som är mer kontrollerat. Och man kan väl se skillnad på varifrån folk kommer i sin allmänna tankegång, om man tilltalas av typsystem och statisk typning eller inte. Och jag kan ju känna då som exempel att jag ligger nog allmänt på den mer förändringsbenägna sidan. Och då känns det ganska rimligt för mig att, ja, jag ser poängen med typsystem. De är ju bra till en massa saker, men det är väl en del av förklaringen till att de inte lockar mig riktigt, för att det är någonting som är mer styrande. Och därför känner jag att, ja, men det gör ju också att saker blir lite långsammare och klumpigare så fort man drar in det för mycket. Jag vet inte om du har någon känsla för hur du ligger på... Men jag ligger nog... Och jag ligger någonstans mitt i, på något sätt. För att jag tycker ändå om statisk typ. Jag tycker ändå om konservativa språken. Jag menar, det finns en anledning till att ett Go-talare till mig, som ligger på den mer konservativa sidan... Men sen har jag ju, han listar ju lite grann här hur, ja, språken är.
Och där är det ifrån då Assembler till, som är enligt honom då, batshit liberal. Till Haskell och SML som är extremist conservative. Och däremellan så finns det ju en intressant skala. Om jag tittar på den och bara drar det han säger mitten är ju objektiv C, C och scheme. Och jag måste ju säga, om jag läser de språken på varje sida av den linjen, så lutar jag ju mycket mer mot den konservativa sidan. C++, Go, C#. Det är språk jag tycker bättre om. Däremot de som är riktigt hardcore conservative, Scala, ADA, Haskell, SML, har jag inte speciellt mycket erfarenheter. Nej, det känns som att de där extremspråken åt det hållet är kanske mindre vanliga än de som är mer extrema åt det liberala hållet. Jag vet inte. Och om man tittar extrem åt andra hållet, precis som du säger, i Assembly har jag väldigt lite, det är mest ifrån skoltiden jag skrev Assembly. Men nästa steg upp, Perl, Ruby, POP och CellScript, ja, det har, alla de språken har jag ändå skrivit en del i. Men jag kan ju inte säga att jag tycker att det är speciellt roliga språk att programmera i. Ruby är väl det som är trevligast av de tre. CellScript får jag hudcancer av, och likadant med POP. Och uppifrån det, JavaScript, Visual Basic. JavaScript har jag en del erfarenhet av, och jag tycker inte att det är ett speciellt roligt språk. Sen blir det liksom bara bättre och bättre. Ja, men då vet man ju var man står någonstans. Ja, men det är absolut. Ja. Alltså det är lite roligt också, tycker jag, att tänka på ett språk som till exempel Swift. Och för den delen kanske också sådana saker som TypeScript för JavaScript, att det är ju, det vill också, det kanske också är en trend där att Swift som ett helt nytt språk, att ha en annan blandning mellan de här konservativa och de mer liberala sidorna av saker. Att TypeScript lägger ju på egentligen konservativa saker ovanpå ett ganska liberalt språk som JavaScript. Och Swift blandar ju in typer ganska starkt, och jag vet inte om man kan se hela funktionell programmering som konservativt eller liberalt. Jag tror precis som den politiska skalan mellan liberal och konservativ är ganska begränsande, så är nog det här precis lika begränsande. Det finns en poäng i det han säger, och det finns generaliseringar man kan dra genom att göra det här. Däremot så tror jag inte att det beskriver hela nyansen av de språk som finns. Inte. Och det är likadant, han har alldeles efter han gör den här diagnosen av språk, så gör han samma analys av företag, och det, jag tycker det är precis lika intressant och precis lika stor penseldrag. Ja, men det blir det. Och det börjar han ju med att säga också, för ovanlighetens skull. Det känns i alla fall som att det är ovanligt, så han har en kort sammanfattning i början. Ja, precis. Men det är intressant, den analysen han gör av olika företag här, där han listar till exempel Facebook och säger att de är extremliberala i sin användning av språk. Och det är definitivt intressant, och jag håller med honom när han beskriver hur deras sajt, och det är alltid tyckt att Facebooks ingenjörer har en väldigt intressant inställning till saker och ting. Sajten var ju från början skriven i POP, och när de behövde skala upp det, istället för att skriva om det i ett annat språk, så byggde de helt enkelt sin egen motor till POP. Ja. Och det är ju ett väldigt intressant sätt att göra det. Ja, och de har ju släppt mycket. Ja, de är inte rädda för att blanda in många språk heller. De har ju gjort massor med projekt som dessutom är släppta med ganska mycket öppen källkod kring, till exempel att göra effektiva användargränssnitt med massor med iOS-kod exempelvis, och göra animationer på olika sätt. Och nu har de ju utan bekymmer börjat göra samma saker med webbteknik och det här med React som är ett gränssnittsbibliotek för webben, som också har gjort ett React Native-projekt. Just det. Och sådär. Ja, det låter som en rimlig diagnos där.
Och sen ett steg upp ifrån det då, så är det Amazon som är, han var enligt han då, väldigt liberala men inte extremt liberala. Och Amazon vet jag väldigt lite om och har läst lite om hur deras interna kultur fungerar, så att jag känner mig inte riktigt kvalificerad att överhuvudtaget kommentera på det. Däremot så är det mer intressant tycker jag att kommentera på Google, som han diagnostiserar som konservativa. Och det håller jag definitivt med om. De har ju en inställning till att mycket av de sakerna som kör i bakgrunden är Java, C++ och nu Go då. Och väldigt konservativa val när det gäller teknik, förutom de saker de utvecklar själv. Ja, ja, och då, även där känns det som att man håller sig ganska hårt i ett begränsat antal, jag vet, plattformar eller kodbaser. Ja, det är svårt att veta med Google, och det är svårt att veta med alla de här företagen, men det man ser som kommer ut kommer ur Google väldigt mycket är ju väldigt begränsat tycker jag till Java, C++ och Go. Ja, och Python till viss del. Ja, och sådana. Man har väl varit inblandad i flera stycken, till exempel projekt kring JavaScript, där man försöker nå högre prestanda genom att definiera väldigt strikta subset som kan optimeras hårdare och sånt där. Ja, precis. Där kan man ju titta på Dart till exempel. Ja, just det. Och Dart är ju JavaScript med en del typning i. Ja, ja. Och det står också här, han skriver också här att ett exempel är Googles style guide till Python. Och den förbjuder helt enkelt metaprogrammering och andra dynamiska funktioner. Så han tycker att Python på Google ser ut som Java fast utan typer. Ja, det är ju också ett sätt att skriva. Jag gillar sen nästa diagnos här. Jag har inte hunnit läsa texten än, men när han kommer till Microsoft. Ja. Fin diagnos. Batshit conservative. Precis. Och det är väl också den känslan man har när man står utanför Microsoft, att det absolut viktigaste för Microsoft är bakåtkompatibilitet och det man har gjort innan, och att på något sätt så är det, när de ändå designar ett nytt språk, så ser det väldigt mycket ut som C++ i och med C#. Jag undrar hur mycket eller lite de kan ändra på sin inriktning. Man kan ju få för sig att Microsoft gör en del, eller har åtminstone tagit små steg till att ändra sig nu, men det återstår väl att se. Och det kanske inte är på programmeringsnivå heller. Man kan mycket väl vara konservativ där även om man gör nya spännande saker. Och det sista han säger här, det är att Apple, det vet han inte. Det känns som att han säger att man har egentligen ingen intern insyn i hur Apple beter sig själv på insidan. Av det jag har sett av Apple så skulle nog jag säga att det ligger mer på den konservativa sidan än den liberala. Ja. Men frågan är exakt vart någonstans där den landar. Det är inte lika extremt som Microsoft till exempel. Nej, jag vet inte. Jag tänker nog som du att de landar nog hyfsat konservativt, för att de saker de har bygger de ju vidare på väldigt, väldigt länge. Åtminstone har gjort hittills. Ja, det ser man ju även med Swift. Vi har ett helt nytt språk men använder i stort sett helt likadana framework som vi använder i Objective-C. Ja. Istället för att göra det här är ett clean break, nu gör vi allting på nytt, så är det här är, de är ju väldigt duktiga på det här med övergångar. Ja, och det är väl någon slags konstruktiv konservatism att man klarar att hantera det. Och jag menar, prestandatänk känns ju som en Swift-grej, även om Swift-prestanda har tagit tid på att komma upp till det man har sagt. Men det har ändå varit ett uttalat fokus från början på att det ska vara hög prestanda i det. Ja. Det ligger också på den konservativa sidan om man följer Steves uppdelning. Precis. Okej, jag tycker som sagt var, som vi sa för ett litet tag sedan, att det känns som att det finns en bra intressanta idéer där i, men det är ganska konservativt. Ja, det är spännande att fundera på var andra företag ligger på skalan också. Så där. Jag har inga exempel i huvudet, men det känns som intressant tänkande. Jag menar, jag kan ju se både
konservativa och liberala sidor av grejerna vi gör här på jobbet till exempel. Men jag, det är inte så att jag bergsäkert sätter oss någonstans på skalan så här på direkten. Men det är väl det, med sådana enkla uppdelningar så blir det ju spännande, för man kan sitta och passa in allting på dem. Det är ju en sån stor hammare. Så allting ser ut som spikar som passar. Ja, men precis. Det är ju väldigt lätt att, att förenkla för mycket på något sätt. Intressanta artiklar, båda två tycker jag ändå. Det är värt att gå och titta på dem om man är intresserad av just det här med typning och inte. Absolut. Jag tänkte kommentera lite grann på senaste debug. Ja, Har du lyssnat på det? Ja, om det inte har kommit sista timmen eller så. Nej, med Andy Matuszek. Ja, det har jag lyssnat på. Det var trevligt. Yes, så lite bakgrund. Andy Matuszek är ju före detta UI-kit, en av de core-utvecklarna av UI-kit. Och han har gått ifrån Apple för att han ville göra någonting mer... han ville ha mer, vad ska man säga, han skulle vilja göra någonting som påverkade världen mer än vad han gjorde på Apple. Yeah. Och jobbar numera på Khan Academy som försöker att förbättra skolutbildningen för ungdomar i USA. Hela världen. Men i vilket fall som helst, det är en väldigt intressant intervju. Och den första delen av den intervjun är intressant på det sättet att, att han pratar väldigt mycket om ideologin som fick honom att gå ifrån Apple till Khan Academy och det jobbet de gör där som är väldigt intressant. Däremot så tyckte jag att den andra delen, när de började nörda ner sig lite mer i tekniken de har använt för att bygga sin nya app på Khan Academy och sådär, var också väldigt intressant. För att de var ju ett av de, vad jag vet, de första och största projekten som faktiskt har skeppat en app med Swift. Och det var väldigt intressant att höra hans diskussion om hur, vad som har gått bra och vad som har gått dåligt med det. Ja, han tyckte det var lite tidigt ute att göra det också. Och det har man ju förstått också. Och många av de sakerna han klagar på i det programmet var ju faktiskt fixat i den Swift-releasen som kom bara för någon vecka sedan. Ja, låg bra i tiden där. Precis, så det var ju svårt att veta för honom. Lite så, men det lät som han var en av de få som hade hört talas om Swift innan det presenterades, va? Ja. Och det är lite kul bara det. Precis. Och en av de sakerna som han nämnde där, det är att de hade ju ett ganska medelstort projekt då. Vad tyckte han sa, 25 000 rader kod eller någonting sånt. Ja, så något det är ju inget gigantiskt, men det är ju inte någonting att bara glömma bort heller. Nej. Och det han sa var en av de jobbiga sakerna, förutom att Xcode crushade hela tiden med på Swift, det var ju att den hade inte stöd för inkrementiell bygge. Ja. Vad säger man? Inkrementell. Tack. Det blir svårt med sådana där ord som man bara säger på engelska. Ja, vissa grejer tar det bara stopp på när man ska... Ja, precis. Och det är en sån sak som man tar för givet i nästan alla andra kompilerade språk. Att det är ju klart att om jag ändrar i en fil så är det den filen som blir omkompilerad och inte hela projektet. Ja. Nu har han ju tur i att det kompilerar ganska snabbt ändå. Men det han sa ju, det är ändå 2-3 minuter för hela deras projekt. Ja, det gör ju så mycket. Det kan man ju tänka sig. Att det hade ju förändrat sättet man skriver kod på ganska mycket. Menar det? Det är intressant. Han har ju uttalat sig väldigt positivt om React också för övrigt. Precis, det var det jag tänkte komma in lite grann. Har du tittat något på React JS eller React Native? Ja, alltså React Native finns det ju i princip bara några presentationer att titta på än. De ska ju släppa det öppet. Men de har inte gjort det än. Men React, det vanliga, det använder vi ju här på jobbet. Okay. Så att där har jag lite koll.
För det var, jag tyckte det var intressant hans beskrivning av React och hur det funkar. Känner du dig bekväm att beskriva lite grann hur React funkar i sin meddelande hantering och så? Ja, alltså, grejen med React, ja, React är ju till för att hantera alltså vyn, UI, precis. UI-delen av ens applikation. Den försöker inte lösa allting annat. Och den stora, eller de två stora poängerna är, eller tankarna är dels att man har ett enkelriktat dataflöde. Man har inte massa komponenter som hela tiden ropar på varandra, utan man har sin modell för, eller sin datamodell för gränssnittet, sina modellobjekt som man helst betraktar som immutable, att man inte ändrar på dem utan man skapar nya. Och sen så sätter man sin modelldata i roten på vyträdet eller vykomponentträdet. I React pratar man alltid om att saker är komponenter. Mm. Man sätter sin modelldata i roten och sen så byggs hela gränssnittet upp utifrån modelldatan varje gång. Och när man vill ändra något så gör en komponent ett anrop som uppdaterar hela modellen, som i sin tur sätts igen och så ändras hela gränssnittet. Och sen den andra stora grejen som React gör är att man, på webben så ändrar man inte hela domen i webbsidan direkt, utan man har en egen virtuell dom som man ändrar, och sen så kör man en diff mellan den nya virtuella domen och den gamla, tar fram skillnaderna och sen renderar man bara om de delarna av webbsidan för att få hög prestanda. Så det är väl kärnpunkterna i React. Så. Det är intressant. Just det där med att man har en diff av det som ska ändras i domen och liknande. Ja. Är det av prestanda skäl man har valt att göra så? Eller? Ja, det är väl en ren prestanda grej. Och det funkar misstänkt bra också. Men då känns det ju som att... Det känns lite grann som att man jobbar runt ett problem med domen. Mm. Jo, men det gör man ju på någon nivå. Sen har man ju fördelar i andra sig av att man kan abstrahera bort saker mer. Men i grund och botten så utgår jag från det. Jag för mig att jag läst också att det började som en ren prestanda grej. Jag tror att de hade några tidiga versioner av React, eller det som blev React, där man inte gjorde det. Och det kom man undan med ganska länge också. Men ja, det funkar onekligen väldigt bra nu. Mm. Och jag är fascinerad över, för att som jag har förstått det, just det här med, vi pratar om React Native och så vidare. De har ju uppenbarligen tillgång till det här innan då. Mm. Och det är fascinerande att de ändå har skeppat ett sånt pass stort projekt med ett sånt nytt ramverk. Mm. Det är också, ja, det passar ju in på den där konservativt liberalskalan, får man säga. Nu skeppar vi en app med de här grejerna i. Ja, det är precis. Häftigt. Och släpper ut det också. Så att, det finns ju, det, även om vi inte har släppt källkoden, så finns det ju utomstående som har fått tillgång till den. Facebook hade ju en React-konferens i januari. Och alla som var med där fick tillgång till reporna för React Native. Så att. Mm. Det ska bli intressant att se. Tredjepartsramverk på det sättet är det ju alltid svårt att veta hur mycket man vågar lita på dem eller inte. Och särskilt när det kommer uppdateringar och nya grejer. Ja. Så det jag vet inte. Nej, men det är spännande också för att komma tillbaka till Andy. Så, för han har väl sagt något i stil med att han skulle önska att Coco, eller en ersättare till Coco, hade något liknande tänk som React. Ja precis. För att han har ju kommenterat och sagt att modellen som man använder i React är överlägsen den modellen som finns i UIKit. Ja. Och han har ju ändå varit en av dem som har skrivit UIKit. Ja. Så när han säger det så är det ju värt att lyssna på. Ja, det betyder något när en sån kille säger en sån sak. Och det är ju också spännande. Kan ju koppla tillbaka till vårat diskussionen jag hade med Kenny för några avsnitt sedan om Swift och funktionell programmering. Och han var inne på precis samma spår, att det är när man använder UIKit med Swift som man känner att det skär sig som mest mellan miljöerna.
Och han var väl också inne på något sånt spår att man skulle vilja ha något som var React-aktigt i tänket. Att det skulle kunna passa mycket, mycket bättre med Swift. Speciellt när man just tänker det. Mer funktionellt i Swift. Just det. Ja, och det ska bli intressant för att det många spekulerar kring det är ju att Apple kommer skriva om delar av UIKit eller AppKit i Swift när det är dags så att säga. Ja. Och frågan är om hur det kommer se ut då. Ja, det är ju en väldigt intressant fråga. Det kan ju vara en knepig övergång att hantera, helt klart. För de lär ju inte vilja driva två sätt att göra samma saker speciellt länge. Det är ju inte riktigt Apples grej. Om man då bara ska lämna Coco bakom sig blir det ganska dramatiskt också. Precis. Eller UI-kit ska vi säga. Mm. Ja, intressant. Helt klart. Vi får väl se vart Apple tar vägen med det och vart de andra tar vägen. Eller om det är React som alla kommer använda med tag. Jag vet inte, har de pratat om att React kommer till Android också, eller? Ja, React Native ska ju komma till Android. Ja. Om det inte redan finns. Jag tror att det inte finns än, åtminstone inte när de höll konferensen. Men det är en del av poängen är att de kan köra det där också. Och som jag förstår det är väl inget som egentligen hindrar att man använder React Native och implementerar native-sidan på flera andra plattformar också. Jag vet inte om de nämnde någon mer plattform till och med. Nej. Jag googlade lite här. De pratar om iOS och Android. Mm. Och JavaScript då. Ja. Det som är intressant med React tycker jag ändå på något sätt är ändå inte att de försöker abstrahera gränssnittet på ett sånt sätt som kanske de andra cross-platform-varianterna gör. Utan att det finns en mer förståelse för varje plattform. Ja, det hade ju varit lätt att hamna i tanken att man skulle skaffa sig fördelarna på varje plattform genom att rendera allting med JavaScript eller återigen göra webbvyer som ser ut så mycket som möjligt som applikationer eller något. Men det här känns som en mycket intressantare uppdelning och kanske mer möjlig att anpassa för varje plattforms fördelar. Okej, okay. Ja, men om vi inte har något mer att säga om det så lägger vi länkar i våra show notes. Och så får ni gå och läsa på det. Och har ni några intressanta observationer kring just det här med konservativ och liberal språk? Och vad föredrar ni? Vart hamnar ni på den skalan? Eller tycker ni att den skalan är helt befängd? Så är det ju intressant att få den feedbacken. Och feedback kan ni ge till oss på @kodsnack på Twitter eller info@kodsnack.se på våran mail. Och sen så vill vi påminna folk om att vi kommer köra en live-version av Kodsnack på Code Night. Och det är den 16 april klockan 17.30 på Karlbergsvägen 77 i Stockholm. Det är alltså på IDGs kontor i Stockholm. Och ni kan gå till codenight.se för att få mer information. Eller följa länken som vi lägger i våra show notes. Och det är gratis. Så skriv upp, kom dit, drick lite öl med oss och prata strunt. Ja. Det är det vi gör bäst. Precis. Och nu får vi väl avsluta struntsnacket för den här gången. Och så hörs vi igen nästa vecka. Let me put it this way, Mr. Raymer. The 9000 series is the most reliable computer ever made. No 9000 computer has ever made a mistake or distorted information. We are all, by any practical definition of the words, foolproof and incapable of error.